Magdalena Andersson har tackat ja till att nomineras som ny partiledare för Socialdemokraterna. Med oss nu på telefon från Italien, finansmannen Sven Hagströmer. Vad tycker du om nomineringen av Magdalena Andersson? Ja, det är väl århundradets största överraskning. Jag hade ingen aning om det. Nej, jag bara skämtar. Alltså, den är ju så självklar att hon skulle nomineras. Och jag tycker bara att i processerna, det måste bli en kvinna denna gång. Annars, när man har en kandidat som är så överlägset övriga eventuella kandidater, så ser vi att nedvärdera Magdalena Andersson. Så att det är äntligen har det blivit klart och det hon dessutom har accepterat sig. Min våta dröm skulle vara att hon hade blivit nominerad och inte ville bli partiledare. Men vad är det som gör Magdalena Andersson då, tycker du, till det solklara valet som ny partiledare för Socialdemokraterna? Jag såg Magdalena Andersson, det var snart 20 år sedan, på ett seminarium. Och då var hon statssekreterare och jag var enormt imponerad av henne. Alltså hur kunnig hon var och hur bra talare hon var. Och det rådde inga tvivel om vad hon ville, vad hon tyckte. Och jag tycker en ledare som ska leda hela Sverige måste ju vara tydlig med vad man vill. Jag tycker hon är väldigt tydlig. Nu har hon ju också kommit med med de frågor som hon tycker är viktiga också. De överensstämmer med väldigt, alltså definitivt majoriteten i Sverige. Även de som inte röstar till Socialdemokraterna. Så jag ser med viss tillförsikt åt. Sen så fram emot att hon tar över. Och sen är det ju så att med den läget vi har i riksdagen så är det ju så att det är inte Socialdemokraterna som ser för agendan, utan de är helt beroende av andra partier, vilka de vill ta med. Men du har ju tidigare varit kritisk mot Stefan Löfven. Vilken riktning tror du att Magdalena Andersson kommer att föra Socialdemokraterna i? Som du sa, så många av de frågor som hon presenterade som viktiga är ju frågor som alla partier claimar som viktiga. Ja, Stefan Löfven har ju sagt att vi ska ha världens bästa åldringsvård, vi ska ha världens bästa hivsvård. Men liksom, säger en företagsledare det, så då skrattar man ju bara åt den personen. Man måste ju visa, hur kommer vi dit? Vilka är idag världens bästa? Hur ska vi komma till målet? Och jag tror att som en finansminister så är man van att då jobba i de termerna. Att liksom, jag ska in en krona och det ska användas till det. Och sen så får man slåss i det. Så det är därför jag tror att en finansminister som statsminister är en rätt spännande och en rätt klar karriärväg. Hur tror du att finanspolitiken blir med Magdalena Andersson som partiledare? Hon har ju kallat sig för den snåla finansministern samtidigt som hon har presenterat ett reformpaket på 74 miljarder. Ja, där tror jag att den kanske inte blir lika stram. Och samtidigt så är det ju så att det är väldigt många nationalekonomer och så vidare som pekar på det, att med de här räntorna så länge vi förmålar dem, det finns ju väldigt mycket infrastruktursatsningar och annat som vi kan göra i Sverige och då låna upp pengar till det. Så att jag hoppas att hon kommer nå in lite grann på den vägen. Det ena är att man har statens utgifter som kostnader, det är en sak, men investeringar, det är ändå sånt som har lång varaktighet. Så där behöver man inte vara krona in, krona ut. Hur bedömer du då Magdalena Anderssons chanser att bli accepterad som statsminister? Jag tror att det är en icke-fråga egentligen. Jag tror att hon väldigt gärna vill bli det. Och sen så tror jag också att med den utviklande dag så är sannolikheten väldigt stor. Och sen vet ju då framförallt Centern då att makten för Socialdemokraterna, den är väldigt, väldigt viktig. Och förut var det Botniabanan som Göran Persson gick med på. Den kostade 15-20 miljarder av makten. Och nu har vi sett de reformer och annat som Centern har fått igenom i sina budgetar, i de budgeterna som har gått igenom. Att man är beredd till ganska stora eftergifter för att behålla makten. Jag tror inte de minskar i med Magdalena Andersson, men nytillträdd statsminister där makten går händer i händerna i första budgeten
för den risken är överhängande, om vi säger så. Du tror att både Centerpartiet och Vänsterpartiet släpper fram Magdalena Andersson. Kan hon tvingas göra några eftergifter? Ja, det är klart. Jag självklart kommer att tvingas göra det. Men det är inte social politik, utan det är en kompromisspolitik som man ska gå in och rikta. Om man ska få en social politik, så då kommer hon inte behålla statsministerjobbet. Vilka eftergifter tror du att hon är villig att gå med på? Nej, men alltså den budgeten som man har presenterat, det har ju nästan varit att man har med ett rätt leende tittat på de olika utställningarna. Jaha, det här är Centern. Jaha, här fick Vänsterpartiet ut. Så det har ju varit specialinriktade insatser för att blidka de två partierna.